vinner den här matchen. Då kan även ungrarna som sitter snett framför oss till vänster här resa sig upp och jubla därför att de vinner den här matchen. Så är inte bara Sverige klart för OS utan även ungrarna. Lazarov upp och skjuter ut. Rostat bröd. Lite desperat. Egentligen mitt i det jävla. Johan Sjöstrand hittar ingen boll. Och domarna har inte stoppat klockan. Å andra sidan jobbar ju tiden för Sverige just nu. Så det spelar ju egentligen ingen roll att det är på det viset. Så han behöver inte vara så desperat kanske Sjöstrand. Sverige till anfall, ledning 19-15, snart 10 spelade minuter. Dali Bordoder och Kim Andersson, det är ingen brådska i det svenska anfallet. Lite hårt när vi rostar. Frågan är när tempoväxlingen ska komma. Fredrik Petersson med bollen lämnar den till Larholm. Lämnar den vidare till Dåder. Det är någon gångbar väg för Sverige att dra ner tempot i det här läget. Andreas Nilsson spelar Kim Andersson. Det är bara kanten kvar. Han får tillbaka bollen, men då är det en makedon i vägen. Lillgrabben har han inte också. Så han kan inte skjuta. Larholm släpper till Dåder. Makedonerna är ute för att störa Kim i och för sig. Dåder trycker mot Fredrik Petersen. Tillbaka till Dåder till Kim Andersson som rycker ut bollen mot Niklas Ekberg. Ja, den är skyhögt över och Makedonien har bråttom nu däremot målvakten där nyinkommer Peter Angelo. Hårda kanterna. Tappar jämfot över reklamskyttarna för att komma i snabb bollbesittning. 19-15 Sverige leder. Beklagar, men det är egentligen mitt check där. I den allsvenska fotbollen, Mjällby mot Örebro, fortfarande 0-0. Vi har spelat drygt 53 minuter. Den matchen, liksom handbollen och hockeyn, kan ni höra i sin helhet på sverigesradio.se/radiosporten. Så kan ni klicka er fram till just den match som ni vill höra i sin helhet. Nu ska vi till Skellefteå. Och den enda hockeymatchen som spelas den här eftermiddagen är ju semifinalen mellan Skellefteå och AIK. Det är 7 minuter snart, 8 spelat av den tredje perioden. Skellefteå just nu i SM-finalen, de leder mot AIK med 4-1. AIK får sista chansen, som vi tror i alla fall, för deras del i den här föreställningen. De spelar nummer 1 i överläge, ska göra så för Joakim Lindström sitter utvisad ytterligare 1,5 minut. AIK med pucken mitt i Skellefteås zon, sjukt betäckande hemmaklubba. Hejdå. Och sen kommer arbetande Erik Forsell, Skellefteå, lägger ner en mitt i AIK-zon. McNevin startar av, 8 minuter och 15 sekunder, speltiden, period 3, 10 kvar nummer 1.